Ja, hej. Stefan Larsson heter jag. Jag är forskare och lärare vid Lunds universitet. Mer specifikt på LTH, faktiskt höll jag på att säga, på en institution som heter Teknik och samhälle. Och då är jag ju liksom bland ingenjörer och teknikforskare, men min bakgrund är juridik och rättssociologi. Så att en slags samhällsvetenskaplig forskare som ideligen tittar på ny teknik och dess implikationer. Både hur ska man styra och tänka då, så governance-frågor i vid mening, men också hur förstår konsumenter, medborgare, användare? Hur ska man ens studera vad folk förstår? Vilket blir ofta rättsligt relevant, men inte bara rättsliga frågor ute efter. Ny teknik i samhället, den typen av forskningsobjekt har jag. Det är ett väldigt mångfacetterat begrepp kan vi börja med att säga. Och det tvistas liksom om hur man ska bäst definiera det. Det initierades på 50-talet, så att det är liksom 70 år gammalt. Och innehåller framförallt då liksom den här idén om att ha väldigt problemlösande maskiner eller rent av tänkande maskiner. Ursprunget är gammalt. Ni tänker kanske Alan Turing och sådana känner igen. Och sen har man liksom en resa framåt, jätteduktiga applikationer som har någon slags intelligens i sig. Men det som har hänt med begreppet de senaste åren, kanske 5 till 8 år, har varit att det som tidigare var en underdisciplin, maskininlärning, har nu blivit så kraftfullt. Processorkraft, investeringar och tillgängligheten till massor av data. Så att den här disciplinen som har varit mer liksom avancerad statistik och är väldigt bra på att göra analyser om prediktiva saker, förutsäga saker, hitta mönster i massa mängder data. Den disciplinen inom AI har blivit väldigt stark, så att idag är maskininlärning inbakat ihop med AI-begreppet väldigt mycket. Och det som kanske inte haft lika stark utveckling är ju det som är de klassiska delarna av liksom, kan människor känna, vad innebär det att tänka? Kan man få människor eller liksom maskiner som tänker? Så den här lite mer, vad som kallar den antropocentriska delen är inte lika starkt utvecklad, men däremot den här problemlösande matematiskt välutvecklade delen, den är väldigt mycket AI idag. Att man kanske inte ska titta för mycket på de här filmerna där det är robotar som är jätteduktiga eller elaka. Det är inte den AI vi pratar om så mycket om idag, utan det är snarare musikrekommendationstjänster, sökmotorer, öppna sin telefon genom ansiktsigenkänning. De typerna av AI är det som är väldigt vardagliga och har blivit väldigt kraftfulla och duktiga på att lösa problem. Och det jag tittar mer på är väl kanske hur de icke-fysiska, alltså de här plattformarna som vi alla är beroende av, hur de har vuxit på några ganska få år egentligen. Hur man löser, modererar och styr och guidar liksom sökmotorer, handelssystem, sociala medier som då har miljarder användare och därmed är jätteberoende av automation för att lösa alla sina problem. Varav några är extremt intressanta tycker jag när det gäller liksom värderingar. Hur ska man ha policy för vilket material som ska finnas på sociala medier? Hur ska man ha rekommendationssystem som funkar individuellt relevant för folk utan att upplevas som allt för mycket övervakning eller trampa snett och så vidare. Så den normativa dimensionen av automation tycker jag är väldigt intressant. Ett spår som följer med är ju individualisering av en rad tjänster. Så att vi har prylar som fattar mer om oss och hjälper oss med massa saker. Samtidigt som det betyder att vi liksom lämnar bort vårt eget beslutsfattande i någon utsträckning. Och det kommer vi göra mer och mer. Konsumentens tillit till AI-medierade produkter. Alltså just så här Spotifys rekommendationssystem eller att ICA och Coop vill ge erbjudanden till oss som då ska passa oss ganska väl. Den typen av ganska vardagligt möte med AI, det är ett av mina forskningsprojekt som jag har ihop med Fredrik Heinz som då är en datavetenskaplig AI-forskare. Så vi har väldigt olika bakgrunder. Många av de här utmaningarna ser jag som att de behöver få ihop flera typer av disciplinära tänkare. Offentlig sektor står inför att försöka effektivisera sig och ett sätt att göra det är att automatisera beslut. Men det leder också till inte bara effektivitet utan även vissa utmaningar. Man måste se till att det görs på ett bra sätt så att man inte gör det på felaktigt sätt, skalar den felaktigheten på liksom jättestor skala. I linje med det så har jag ett projekt med JämY, alltså Jämställdhetsmyndigheten, som då har jämställdhetsfrågor som sitt fokus och ska titta på andra myndigheter och se till att de jobbar med sitt jämställdhetsfrågor på ett bra sätt. Där har vi ett Vinnova-finansierat projekt om AI och jämställdhet i offentlig sektor.
Alla typer av verktyg kan ju faktiskt utgöra ett hot mot grundläggande rättigheter. Men här skulle man väl kanske snarare hålla ögat på dels typ av integritetsskydd. Vad betyder det att vi bär runt på mobiler som mäter oss i geografin överallt och har massa appar i sig och ett operativsystem och telekomoperatörer som samlar in datapunkter hela tiden. Hur ska vi förstå integritetsskydd i relation till det? Och det är inte bara en teknisk fråga, det är ju såklart en affärsmodellsfråga. Vad är det för typ av marknad som finns och sådär? Och en slags massa balansfrågor. Och hur ska vi se på individens medbestämmande och förståelse och förmåga att ta beslut i den miljön? Å andra sidan har det visat sig i framförallt amerikanska studier som lite grann har lett fram till en medvetenhet om utmaningar med AI, så är det ju ofta samspelet med strukturer i samhället som är skeva i sig. Alltså kommersiella ansiktsigenkänningssystem som har sämre precision på mörk hy och kvinnliga ansikten. Då är man ganska nära diskrimineringsfrågor, eller hur? Så att det har varit en AI-forskningsmått med tidiga studier. Det här är från 2018, så det är inte jättelänge sedan. Med Gebru och Bulamwinis studie om gender shades till exempel då. Men det är ändå en sån här fråga som är ganska nära mänskliga rättigheter egentligen då. Men frågan är också hur det samspelar med redan befintliga samhällsstrukturer som då är skeva. Vi diskriminerar varandra. Och vi har inte lika lön för samarbete mellan kön. Det finns massa frågor som är där. Och frågan som blir knepig här är egentligen att har man lärande teknologier, eller vad vi ska kalla dem, som samspelar med samhällets strukturer, där vi är träningsdatan kan man säga, då kommer ofrånkomligen frågan bli, förstärker teknologierna detta? Ja, det är det absolut sämsta. Eller i vart fall samspelar och reproducerar kanske. Och det finns också en rad exempel på hur jobbannonser har skickats i hög utsträckning med högre lön till män och med lägre jobben med lite lägre lön i högre utsträckning till kvinnor statistiskt sett. Och det är inte nödvändigtvis så att det är kodat eller programmerat eller menat vara så. Det är bara att det sker i samspelet med ett ojämställt samhälle. Och den automatiserade teknologin samspelar med det och i värsta fall förstärker det. Och jag tycker transparensfrågan är helt en nyckelfråga för många saker här. Det ena är ju ens att kunna upptäcka om det går snett i ett automatiserat system, så måste man ha någon slags spårbarhet eller kunna följa upp det. Men en annan del är tilliten för brukaren eller individen eller konsumenten. Vi måste ha någon slags känsla för hur det gick till. Och inte extra mycket så om det är ett beslutsfattande. Och då blir det gärna en reglerings-GDPR-fråga också. Men varför fick jag ett ja eller ett nej? Varför fick jag kredit, inte kredit och så vidare? Det är ju, transparensfrågan är helt en nyckel för det. Och sen kanske tredje då, om något går snett, vilket är en klassisk fråga då. Vem ska man peka finger på? Vem är ansvarig? Där är transparensfrågan också viktig, så att man ska kunna följa upp det. Självkörande bilar testar, en bil kraschar och kör på en människa som dog. Vem ska vara ansvarig? Är det säkerhetsföraren som var inte så medveten om vad som pågick? Eller är det hårdvaran, bilen? Eller är det mjukvaran? Och så fall vilken komponent av det? Ansvarsfrågorna där kommer ju också ofrånkomligen ligga nära transparensfrågan helt enkelt. Och det jag har tittat på mest är ju EU-nivån helt enkelt. Där man kan konstatera att såklart att vissa delar är välreglerade redan. Dataskydd, antidiskriminering och nu är vi inne också på mänskliga rättighetsdomäner kan man säga. Men sen finns det frågor som transparens, insyn i autonoma system som är självlärande och föränderliga i sig själva. Där är det inte lika tydligt exakt hur man ska se på regleringen och vilka krav man ska ställa. Och det har även EU-kommissionen då uppmärksammat. För ungefär 2 år sedan så instiftade de en AI-expertgrupp för att hjälpa att ta fram riktlinjer för AI och dess utveckling och implementering. Det är inte en riktigt rättslig process, utan det är ju en expertgrupp som tar fram guidelines. Men de har visat sig ha haft väldigt mycket påverkan på hur medlemsstater och EU också tänker kring frågor kring AI. Delar av det kommer bli, och vi väntar ännu på kommissionens lagförslag. Delar kommer bli nya regleringstankar. Andra är mer etiska. Vad bör man tänka på principiellt när man ska implementera saker? Som en slags checklista för företag och organisationer. Att tänk på ansvarsfrågorna, tänk på transparensfrågan. Vissa frågor löses ju bara och attackeras bäst på internationell
nivå. Jag tänker mänskliga rättigheter och de här överenskommelserna mellan stater egentligen. Där är ju några frågor som orsaken till att de finns är ju för att vi inte har mäktat med och klara av vissa svåra frågor inomstatligt eller mellanstatligt i övrigt. Där finns det någon slags utveckling geopolitiskt mellan olika regioner i världen. Där kommer det hamna i frågor, vad ska vi använda det till? Hur är det med försvarssystem och så? Vissa frågor internationellt, överstatligt. Men sen EU har nog en väldigt stor betydelse när det gäller de här, några av frågorna i vart fall, när det gäller ny lagstiftning. Och det ser man också, jag menar GDPR är ett exempel på det. Och vi ser också ett nytt lagförslag på hur ska vi hantera de allra största plattformarna, kärnplattformarna. Vilka typer av ansvar ska vi lägga på dem när det gäller både liksom det som har med demokratier att göra, men också det som har med marknadsbalanser att göra, så att vi ska skydda liksom konkurrensen. Nationellt kan man väl säga att vissa av frågorna är inte av den karaktären att man måste ha ny lagstiftning nödvändigtvis, utan det är snarare de här andra mekanismerna i lagstiftning. Typ, hur ska vi tolka den redan befintliga lagstiftningen? En reklammarknad som lär sig av stora datamängder för att rikta reklam på någon. Hur ska vi förstå konsumentskyddet i ljuset av den typen av nya relativt nya i alla fall, teknologier som spelas ut eller tillämpas. Det är ju också en tillsynsfråga. Hur ska typ motsvarande Datainspektionen, nu Integritetsskyddsmyndigheten, men också motsvarande myndigheter i olika medlemsstater och konkurrensmyndigheter och konsumentskyddsmyndigheter, hur ska de idka tillsyn på marknader som har blivit allt mer automatiserade, allt mer komplexa, allt mer använda stora datamängder för att skapa analytiska, liksom, träffsäkra, prediktiva verktyg. Det är ju en ny typ av metodik på marknaderna och då krävs en ny typ av tillsynskompetens. Och där är det också ett utvecklingsområde. Det är rättsligt relevant, men det är inte ny lag och det är inte nödvändigtvis heller domstol, utan det är en tillsynsfråga. Det finns ett exempel som jag tycker är intressant här, som egentligen är en slags varningsflagg till traditionellt juridiskt beslutsfattande som då också kan ha skevheter i sig. Du säger att det inte, allt som är gammalt behöver inte vara bra, såklart. Det är också en fråga. Det kan vara så att vi har massa olika biases, alltså oschyssta sätt att ta beslut som bara inte upptäckts ännu. Och ett franskt exempel var från asyldomstolar. Där asyldomare hade tagit beslut och de besluten lades publikt på nätet så att man kunde läsa det. Då var det en maskinlärningsexpert som gjorde en analys, samlade in alla dem för att se om beslutsfattandet från domarna skiljer sig åt på något sätt. Och då visade det sig att de hade helt liksom subjektiva, inte rättssäkra sätt att ta beslut. De gillade eller inte gillade asyl. Liksom. Och då, genom den här typen av användande av verktyg, så blottlade man ju det. Vilket kommer vara en fråga framöver, tror jag. Att man kommer kunna med stora mängder data och en analys av den datan kunna säga det här är ju befintligt snett. Det här måste vi fixa. Det kommer bli en utmaning för professioner och administrationer att möta den typen av analyser som blottlägger skeva strukturer som är befintliga redan men inte har upptäckts. Som i det franska domstolsexemplet. Och svaret i Frankrike blev ju att den typen av analyser tillåter vi inte längre. Vilket är intressant. Det vill säga, det är inte så här, tack för läxan, vi lär oss, utan vi vill inte ha den typen av analyser längre, locket på. Men jag tänker mig att det där är ett sätt att verktygen är kraftfulla i alla riktningar. Det vill säga att det kommer också blottlägga strukturer som vi inte är stolta över. Och då blir frågan, är vi redo att ta till oss den lärdomen och kan vi ändra på organisationen? Vi måste få studenterna i juridik att läsa mer teknik. Vi måste få teknikstudenterna att fatta mer om juridik och etik. Om jurist, till exempel, i det här fallet extra relevant, och ha lite mer koll på de tekniska förutsättningarna och vad det betyder, så att man inte blir överraskad av det sen. Hur man organiserar universitet. Vi bör bli ännu bättre. Det finns utvecklingspotential i ordet för det här liksom flerdisciplinära lärandet och beforskandet då, som jag försöker jaga hela tiden. Så mer sånt.